Vad tycker ni om dagens utrikesdeklaration? Jag tyckte att den var i huvudsak bra. Vi är ju i huvudsak överens med regeringen kring NATO-frågan och hur den ska tas vidare. Och vi välkomnar då att den här processen är slut. Jag tyckte det var bra att man klarade ut frågan om kärnvapen och permanenta baser så tydligt. Ni pratade här inne om risken för att Sveriges röst tystnar. Vilken utrikespolitik vill ni se inom ramen för NATO? Ja, jag markerade ju att vi som Sverige måste fortsätta att stå upp för det som vi har gjort under många, många år. Det vill säga folkrättsens principer, rättsstatens principer, mänskliga rättigheter, fredsbyggande och konfliktförebyggande, kvinnors och flickors rättigheter och många, många andra frågor, internationell solidaritet. Och jag tryckte på att medlemskapet i NATO får inte innebära att Sverige tystnar i de frågorna. Utan även om det skulle vara en annan NATO-medlem som äventyrar freden, kränker mänskliga rättigheter, ja, då måste Sverige kunna ha en stark röst och kunna yttra kritik mot det. Hur ser ni på svensk trupp i Baltikum och i Finland? Om vi talar om krigstid, då måste ju Sverige vara beredd att hjälpa Finland och Baltikum. Vi gör ju bedömningen och drar ju slutsatsen att Sverige bäst kan försvaras där. Och om man kan hindra ett ryskt anfall redan i Baltikum och i Finland så att ryssarna inte kommer till Sverige, ja, då är det ju mycket värt för svenska folket också. Ni vill inte ha kärnvapen och amerikanska baser i fredstid. Får ni de svaren ni vill ha? Det tyckte jag att vi fick. Vi har samma hållning som Norge och Danmark här. Vi markerar tydligt att vi vill inte se något av det. Vi vill inte att det svenska NATO-medlemskapet skulle, varken nu eller i framtiden, att det skulle kunna innebära spridning av kärnvapen.